Borre. Hej på dig, Borre. Tja. Det var julskivan här. Jaha. Vad gör du? Nej. Nej. Kommit in precis nu. Jag kom hem och jobbade precis. Ja, ja. Du, jag tänkte höra, men hade du några kantareller? Nu? Ja. Nej. Men du hade det i frysboxen, eller? Ja, frysboxen. Ja, ja. Jajamän. Ja, det är klart. Det behöver jag ett par kilo. Ett par kilo, det har jag inte. Vad har du då? Ja, det är inte mer då. Vad kan det vara? Jag vet inte. Får du direkt? Nej, nej, det är inte helgen. Vi har ju öppnar ju på helgen nu då. Lördag, jaha, söndag. Så vi kör viltmat hela helgen. Ja, det är nästa helg. Ja, men då får du ju ut och plocka. Ja! Ja! Nej, vad fan, det hinner inte jag. Ja, vad fan, jag hittar dem aldrig. Jag hittar dem aldrig, det är bara du. Nej, det gör du inte. Nej. Det här finns ju. Nej, det säger alla att det inte finns. Jag blockade igår. Gjorde du det? I farsen på. Ja, men då har du ju. Ja, vad är det inte med då? Nej. Nej, men det kanske räcker. Vad mycket kan det vara? Det... Ja, du vet, det är ju för allt, vet du. Ja. Så det blir ju inte med i farsan, vet du. Nej, men det räcker. För det är ju bara att jag får lite smak på såser och... Ja, har du tagit om det inte så? Nej. Nej, men det kan nog få någon annan. Det kan du göra. Ja, vad himla snällt. Ja, men då tittar jag ner för att jag har en liten på.